ska jag i väntan på detta tala med tre kvinnor som är aktuella på scenen. Och framförallt så är det 80-talet som nu är det mest populära decenniet. Ni satt där och diggade, det gjorde vi allihopa. Välkomna hit, Lisa Werlinder, Malena Laszlo. Var rätt? Jajamän. Och Kristin Welzer. För ni är alla med i denna föreställning som ännu inte haft premiär. När har den premiär? 13 januari har Leva livet premiär. Mm. Mm. Leva livet som är titeln också på en av låtarna. Precis, det bygger på Leva livet kom så ska vi leva. Inte då, Leva livet. Nej, precis, alltså, det är lite längre tillbaka. Ja. Hur gamla är ni då? Var ni med på 80-talet överhuvudtaget? Ja. Jag är äldst. Ja, 80-talet var ju den här, när man först diggade till all underbar musik. När man gick på disco och hade vinyl. Skivan i handen. Vad var det för låt som du mest minns, eller låtar, eller artister kanske också? Svenska, eller ja, svenska var ju Ratata. Jag kunde alla texter. Ja, okay. Jag var väldigt förtjust i Maro. Hur gammal var du då när Ratata var som jag kanske var 14 när jag började lyssna kanske. Stod du framför spegeln? Oh ja, och så framförallt så hade vi alltid gitarr och sjöng låtarna ute på öar på somrarna. Så det är för det har du mycket hållit på med väldigt länge, sjunga den där typen av låtar. Absolut. Mm. Kristin, vad var din... Du var alltid efter, sa du till mig där ute. Nej, men jag älskar... Det kanske är därför jag verkligen tycker om 80-talet idag. För att jag fick aldrig riktigt... Jag är ju född på 70-talet, så att jag var ju med på 80-talet. Men jag var lite för liten för att vara med i det där coola 80-talet med stora burret och allt där som jag nu försöker att... Men du har väl alltid haft ett naturligt burr? Jag har alltid haft det här burret. Men då behövde inte det. Men grejen var att det var faktiskt så att när man var mindre, då bryr man ju inte sig så mycket om att det kanske ska vara det där fluffet eller hur det nu ska vara. Så att när jag väl började bry mig om hur jag såg ut, då var det ute med att ha... Burr. Och jag har faktiskt inte, det har inte kommit tillbaka än tror jag, så jag har alltid varit ute sen dess tror jag. Ligger ständigt efter. Men nu är du väldigt inne här igen med det ni har på i det här leopardmönstret, för det var ju typiskt, kommer jag ihåg. Det är lite roligt för det här är nyinköpt. Det här, jag hittar ingenting från 80-talet, så jag bodde ju i Skåne då. Tycker inte ni att det var jättefult med det var jättefult. Enorma breda axlar? Jag tycker inte att det var så hemskt. Nej, jag kommer ihåg de här breda axlarna som i början var det cool, men sen så såg man ju efter. Jag gillade neon. Alltså jag hade liksom, jag önskade mig, kommer ihåg när jag var ganska liten, önskade jag så neon nagellack och sånt. Ja, men det gillar du fortfarande. Nej, inte fortfarande, utan igen. Igen. Okej, okay, alltså, det går igen. Vi kommer inte över. Men du har en dramatisk upplevelse med din mamma. Ja, men det var lite roligt nu i sminket som det minne jag har är när vi var små och mamma hade åkt upp till Stockholm och hon hade ju så här långt rakt fint hår med lugg. Och när vi kom upp och hälsade på henne, då hade hon permanentat håret. Och så hade hon de här stora glasögonen och både jag och min syster, vi började gråta. Och det berättade hon så mycket. Ja, det var likadant för mig. Jag tror det är fler där ute som kanske känner igen sig i det. Att det var ju så markant skillnad från 70-talet där allt skulle vara så naturligt. Och helt plötsligt så bara klittar man av allt och bara massor med smink och så känner man inte igen. Den här föreställningen, vi har pratat lite om den här med Jessica Sandén och Filip Sandén tidigare. Och det är ju en förlaga som har gått otroligt bra i Danmark, där originalet sattes upp. Och ska man säga att det är lite Mamma Mia, att man använder låtar och så gör man en handling som egentligen inte hänger ihop med låtarna? Handlingen hänger ju ihop med låtarna, men det är ju, handlingen har väl tillkommit kanske efter låtarna. Och på det sättet är det ju väldigt Mamma Mia-koncept som folk känner till. Men det roliga är ju att den gjordes ju i Danmark med danska
hits då, så att säga, som danskarna kände igen från 80-talet. Och sen har Filip översatt storyn till svenska och det är inte han som har valt låta, men de svenska låtarna passar nästan ännu bättre in i handlingen och det är samma handling. Så att, Och handlingen är, vad ska man säga om man ska göra det lite enkelt förklarat? Ett rockband från, som återförenas efter 15 år. Mm. Vi splittrades liksom i slutet på tonåren och sen så nu har Malena som spelar sångerskan som då har blivit stor sångerska. Mm. Vi andra är olika losers på olika sätt. Så. Wannabe. Det är ju väl i alla fall. Jag är liksom, jag har alkoholproblem, fått sparken. Jag får väl ändå säga att men det är ju komedi på hög nivå. Så Men visst finns det också. Jag tänkte, var ju Filip där med det här slager och hela men det. Det finns en djur också och det är det som är så skönt att vi har en regissör som hittar de här bitarna för det är ju inte bara komedi utan det är ju liksom det livet. Jag tycker det är ett bra namn, Leva livet, för du har ju alla bitarna i livet som du säger. Det kan vara ett fint paket som Filip förklarar på kollationeringen. Mm. Men där inne ska det ju finnas en fin present också. Det ska inte bara vara omslagspapper. Det finns ett drama också. Precis. Ja, om man försöker att spela de här väldigt lätta scenerna som liksom är mellan låtarna så att säga. Om man spelar dem utan att ha med sig vad det egentligen handlar om också. Då blir det ju bara ytligt så att säga. Så det krävs nog en Filip för det. Skådespelare ska man ska rena och odla. Och sångerska har just spelat in en platta faktiskt, som inte har kommit än. Sångerska, skådespelerska, sångerska, skådespelerska. Ja, jo, jag har gjort båda också. Ja. Det har ni båda. Och Bergman har ni gemensamt, är det så? Ja, vi jobbar i samma föreställning nu, för 10 år sedan. Det var mitt första jobb efter scenskolan. Maria Stewart. Ja, den såg jag, det var fantastiskt. Och Kristin, ja, vad ska vi sätta här nu? Nu vet jag ännu mer på din lira. Välkänd för publiken, verkligen. Och komiker, är det du kallar dig? Nej, men jag kallar mig faktiskt inte för något speciellt. Kristin, alltså, det brukar bli så. Eget varumärke. Ja, men jag är bara glad att jag faktiskt fått pröva på olika grejer. Vad är det nytt? Vad är det nya för dig i det här? Jag har ju fått göra musikal tidigare, du är The Producers, också på Kina Teatern. Mm. Så att jag är mer glad att jag har fått äran, förtroendet igen att få vara där. Nej, men så att det är alltid nytt. Jag lär mig hela tiden. Med... Jag vet att du pratade tidigare om att du såg sånglektioner när du skulle vara med The Producers. Och, kan hon sjunga? Absolut. Ja. Och det är det som är så kul med den här ensemblen, att alla har någonting och att vi delar med oss av våra alltså det blir på något sätt det blir en härlig gemenskap. Ja, men man kommer med sina olika grejer och sen försöker kan ni sjunga något ihop lite sådär? Det får vänta. Ja. Det är lite tidigt. Det är lite tidigt på morgonen. Men... Jag kommer tillbaka och sjunger. Ja, okay. Ska vi titta? Vi har bilder från er repetition. Det är ju utan de där fantastiska kläderna. Eller ni har nutidskläder, va? Det har utspelat sig inte på 80-talet. Så det kommer vara... Det är ju bandet återförenas efter 15 år. Så är det. Men vi ska titta på repbilder som vi har varit och plockat. Oh, shit! Wow! Har ni sådär kul? Ja, det är väldigt roligt. Det ser väldigt rörigt ut. Ja, den där scenen är väldigt rörig. Det ska vara liksom ett kreativt kaos där, så vi har väldigt kul i den scenen. Det här att bli känd måste jag ändå prata mer om. Kristin, är det så att du inte har vågat komma hit för att jag ska liksom borra mig in i dig här och prata om ditt privatliv? Vilken fråga. Men jag är väl alltid lite rädd för det. För du gillar inte det? Nej, jag gör nog inte det. Är inte det ganska bra att hålla den där? Jo, jag tror att det är upp till var och en. Ibland kanske man kan känna att lite behov eller tycker att det kan vara lite terapeutiskt också att få prata om det. Och sådär, om saker eller om livet eller så. Men jag försöker nog att... jag tycker att jag... stackars alla som måste se på mig hela tiden. Ska behöva veta allt om också. Lite faktiskt så. Men det här med att människor har ett förhållande ofta till kända personer och vill veta. Men kan man inte hitta det där? Jag vet inte hur ni resonerar. Gränsen mellan det personliga och privata. För det är ju en rätt bra gräns.
Ja, den är viktig. Ja. Jätteviktig. Den är inte så lätt att förstå vad det egentligen handlar om, men det känner man kanske inuti. Ja, men ibland kan man känna också, jag vet när jag har hamnat i intervjusituationer så... Så dras det igång och man dras med och man får ett förtroende och man, ja det är väl inte så. Men sen kan man märka att i efterhand så kan ju i alla fall jag känna så här, att jag kan känna att jag har blottat mig. Det behöver inte vara något man har berättat som är jätteprivat, men bara att man känner, nej men det där vill jag nog ändå kanske behålla. Vad känner du för känsla? Någon smutsig känsla av att du har lämnat ut? Ja men typ på något vis. För det kan jag känna igen, att det, man kan få den känslan och då vet man att man kanske måste backa. Ja. Vet du vad jag tror det är? Man är så van att bjuda på sig själv på scen, för det måste man göra när man lär känna varandra i en sån här ensemble i början. Liksom man, för där måste ni verkligen bjuda. Där måste man bjuda på sig själv. Och då är det så lätt när man kommer igång att man gör det och så kommer man på själv, men vänta, nu är vi inte i samma rum. Nu är det inte samma forum. Det finns ett privat. Men sen är det så att den här gränsen har ju flyttats. Ja, den flyttas ju väldigt mycket. Jag tycker att jag har jobbat i 10 år sedan jag kom ut från scenskolan. Och i början tycker jag nog att man, när man hade en premiär eller något sånt där, då kom man ofta tv-soffa. Och så, vi brukar skoja och säga att nu ska man ha en premiär och brutit benet. Eller det ska ha hänt något. Alltså förstår du, det ska vara något menar att det är privat svårare, man också kanske. Alltså, borra sig in i något. Borra sig in i någonting. Och det fick man ju aldrig någon träning i på scenskolan. Där var det ju bara själva yrket. All den här, allt det som handlar om att vara på något sätt en... Någon som syns också, som också är nödvändigt för att publiken ska komma och titta på det vi gör. Liksom, att, och det kanske är så att man skulle prata mer om de sakerna, för man blir ett varumärke som måste... Jag hade en mediaskola av Gita Nørby faktiskt, hon var jättebra. Vi åkte genom hela Danmark när vi gjorde pressturné för Arvet och det var min första stora huvudroll. Så då iakttog jag henne väldigt mycket, hur hon var väldigt, givmild, alltså väldigt öppen och givmild och glad och berättade mycket saker. Men hade en väldigt tydlig gräns för vad hon själv tyckte var okej. Och om någon försökte pusha den när hon hade sagt det, då sa hon verkligen ifrån. Det är jag kanske dålig på, men jag är nog väldigt rädd också för att visa. Jag har vissa saker som jag berättar så, men jag kan känna mig oärlig när jag inte berättar allt. Som förvånar mig som sitter och intervjuar människor, det är att det inte är fler som säger, nej men det där vill jag inte prata om. Nej. För det kan man ju också säga. Ja, intressant. Och då säger jag naturligtvis, varför då? Ja, det blir ändå mer. För det där känns som att det är min gräns. Så blir ju det ett spännande ämne som är viktigt idag med att man blottar sig så mycket, så ibland så kanske det är en bra diskussion. Men märker du att gränserna har flyttat? Jag tycker att det finns både något bra med det, om det görs på rätt sätt. Därför vi har ju nu ett singeltema här. Ja. Och då sitter personer här som är oerhört modiga och läser sin kontaktannons. Och sen så ska de träffa någon. Och då tycker jag det handlar om hur, väldigt mycket hur vi här och jag behandlar dem här med respekt. Det blir någonting som händer då, att man tar bort den här skamstämpeln. Ingen förberättare söker på någon på kontaktannons. Det berättar man inte för. Nej. Och nu är människor öppna. Ja, jag längtar. Jag söker någon. Så det finns vissa saker som där öppenhet är väldigt härligt. Så, vill du komma nu och berätta? Du kan ju säga, är du singel?